Tjena och välkommen till Cooler Bears YouTube-kanal. Vi har en Wind, Sand and Stars som är tillverkad av Connecticut Valley, som är ett bryggeri som ligger i någonstans i USA. Någonstans i USA i alla fall, kanske möjligtvis Connecticut. Det är en 4,8%are. Det står... ska vi se här. Ja, det står inte så mycket. 4,8% står det. To learn more about our beers, visit us online at cityvalleybrewing.com. Det står India Pale Ale, fast det här är mer snarare som en session, skulle jag vilja säga. Eftersom att det inte är en Pale Ale, så är det ju en India Pale Ale. Så då blir det en session. Så det blir en session. Session India Session typ. Den kostar 28 spänn på bolaget. Eller 27 spänn på bolaget plus pant. Ja, det är inte mer än så. Vi kör igång direkt. Fan, svår att öppna. Jag har rötten ganska försiktigt, den ser ganska kolsyrad ut. Undrar om det är någon gäst i botten. Ja. Kan finnas lite gäst i botten. Jag är osäker, så jag gör så här att jag sparar den. Så testsmakar vi först. Utan. Så ta en bild. Alltså den ser ju fin ut i färgen. Den ser uppfriskande ut. Sådär. Men som sagt, det är en väldigt gul färg. En viss haziness, väldigt lite oklar gul färg, men inte så värst mycket. Den ser mer ut som en pale ale. Och ja, klar och doftar. Den är humlearomatisk, med inslag av aprikos, sockerkaka, tropisk frukt, apelsin möjligtvis. Så den har ju de här söta citrusdofterna, möjligtvis... rätt mycket grapefrukt möjligtvis. Så det är ju en sån här klassisk IPA, skulle jag vilja säga. Fast klassisk IPA som inte är så hazy. Eller jag menar session, eller typ session. Session ale. Men vi tar och smakar på den här skålen. Så den är väldigt lätt drucken. Man känner att det är session, man känner bäskan. Den har ju en hel del grapefruktsmak och fruktighet, apelsin. Och sen har den en trevlig mild sötma från malten också. Den har lite maltighet. Så det är nästan som mer som en pale ale, skulle jag vilja säga. Inte en session. Den smakar mer som en pale ale istället för en Napa session, om man säger så. Ja, men den är ganska helt okej. Schysst i färgen. Nu häller jag in det sista här. Ska se om den blir hazy. Nej, det vart inte så mycket med hazy. Kanske lite grann. Faktiskt lite grann vart den. Men gör så där istället. Alltså det är en god öl från USA, men för 27 spänn så kan man få mycket bättre i Sverige för 27 spänn istället för att lägga ner jag vet inte
antar att den kostar lite extra eftersom att man har importerat den från USA. Så att det är en hel del att åka med frakt på båten då. Så tar det säkert en och en halv månad innan den faktiskt når fram till Sverige. För den kanske kan, för oftast mellanlandar de kanske någonstans i Europa och sen kommer den till Sverige. Sen ska den distribueras ut från vart den nu är, från vilken hamn den är, ännu än är. Så att kanske i USA så är den här billigare. Den kanske kostar 15 spänn i USA. Eller 16, 17, 18. Men i Sverige så lägger man på en 10 till för bara för att det kostar mer att ta hit den. Men den kostar ju typ som en, den smakar ju typ som en 17 kronors pale ale. Så jag kommer ju, det finns ju godare där ute för 27 spänn. Alltså pale ales och session. Så betygsmässigt så kommer jag ge den här en 2,75 i betyg utav 5. Den är fortfarande jättegod och uppfriskande och låg i procent. Så det passar ju nu när det är så varmt ut och man vill bara ha någonting och inte bli så himla packad och dizzy. Utan du vill bara ha en öl och kunna fortsätta dagen. Som en bra lunchöl. Men 2,75 får den i betyg. Fruktig, god, bra beska. Men ja, 2,75. Det var allt för mig. Ta hand om er där hemma. Sola försiktigt. Hej då.